Hej, Carolina Klyft här. Jag är en av ägarna till Camp Järvsö och nu tänkte jag berätta lite mer för er om vårt härliga ställe. För oss är Camp Järvsö en riktig pärla, belägen med en fantastisk utsikt över Kalvsjön, bara 7 kilometer utanför Järvsö. På Camp Järvsö kan man konferera, distansarbeta, ha kickoffer och kreativa workshops. Med naturens hjälp har vi skapat en miljö där människor kan återhämta sig, vara kreativa och ha socialt roligt. På så sätt tror vi att gruppen blir tajt och att människor både mår bra i sig själva och blir starka krafter på jobbet. Vår anläggning är helt unik. Den består av ett 15-tal fastigheter inklusive hotellbyggnader med cirka 130 bäddar, restaurang och konferensutrymmen. Här finns det också glamping, lägenheter för 10 personer och en timmerstuga för 12 personer som är belägen precis vid vattnet. Alla lokaler och rum är nyrenoverade med avkopplande och jordnära toner. Vi har flera olika möjligheter för konferens. En aula, en större konferensyta i Norrgården och ett mindre businesscenter. Vår vackra loge kan förutom konferenser också användas till fest, träning och konserter. Har du hört talas om Camp Järvsös Into the Wild? Ett område där gamla vagnslider, redskapsbordar och en grillkåta står. Här kan man göra en massa olika saker, från konferens, femkamp till fester, grillning och kräftskivor. Föreställ dig en stjärnklar himmel, tända brasor, egen kock, marschaller, musik och god mat och dryck. Visst låter det fantastiskt? Och det är det. När det gäller aktiviteter har vi ett stort utomhusområde för gruppträning, friidrottsgrenar, bågskytte och en uppskattad mästarbana som är inspirerad av mästarnas mästare. På vår tomt har vi dessutom ett eget elljusspår på cirka 2 kilometer. Där kan man springa, promenera, åka längdskidor, köra crossrun, gå en meditationswalk eller varför inte spela discgolf. Vill man hellre vara inomhus så har vi en egen klassisk idrottshall där man kan träna gruppträning, spela innebandy och spökboll. Vi har alla klassiska redskap så det är bara fantasin som sätter stopp för vad man kan göra där. Utöver detta har vi även ett grymt technogym som tidigare varit ett stall. Vi har en yogasal som inte går någon obemärkt förbi och ett aktivitetsrum där man bland annat kan spela pingis. Vill du ta det lite lugnare så går det utmärkt. I skogen har vi skapat ett så kallat skogsbadrum där man kan vila eller meditera i hängmattor som vi placerat ut. Nere vid sjön kan man bada och basta i vår fantastiska vedeldade bastu. Att slappna av i skogen och det öppna sjölandskapet brukar ge riktigt härliga och efterlängtade kontraster till vardagsarbetet. Ni är välkomna att uppge hur ni vill att era dagar ska se ut. En dag skulle till exempel kunna se ut så här. Ni startar dagen med morgonyoga och med en av våra duktiga yogalärare, följt av frukost och några konferenstimmar på förmiddagen. Vi dukar sedan upp för lunch och sen fortsätter med workshops på eftermiddagen. Ni gör sedan någon aktivitet som ni gillar, till exempel utmanar varandra i mästarbanan, slappnar av i hängmattorna i skogen eller spelar matcher i idrottshallen. Efter det så grillar vi utomhus i Into the Wild eller lagar en härlig trerättersmiddag i restaurangen. Kvällen avslutas sedan med bastubad nere vid sjön eller med gemensamt häng i vår bar. Efter detta kommer ni att sova gott. Men hur tar man sig hit då? Jo, man tar bilen så tar det 3,5 timmar från Stockholm på ett ungefär. Men det är också mycket smidigt att ta tåget hit på 3 timmar från Stockholm. Och transport från tågstationen till Camp Järvsö ordnar vi såklart. Som ni säkert nu börjar ana så är Camp Järvsö något alldeles extra och det är svårt att göra det här stället rättvist på film, men många som kommer hit väljer att komma tillbaka. Och nu vet ni lite mer om det här härliga stället och det vore väldigt roligt att se ert företag här. Varmt välkomna! Så jag heter Helena Hedblom och är delägare i Camp Järvsö. Min vardag ser ut så att jag leder Epiroc, vilket är ett av de stora industribolagen i Sverige. Och för mig att leda en stor organisation, det handlar väldigt mycket om att givetvis ta hand om den stora organisationen och personalen. Men det handlar också väldigt mycket om att ta hand om sig själv. Och därför har jag klivit in som ägare i Camp Järvsö. För att jag tror på det här att ha balans i livet. Och där träning och rörelseglädje är centralt.
Jag älskar att vara här och jag ska försöka göra allt för att få hit så många av mina kollegor och vänner och bekanta. För jag tror att ställen som det här behövs för den nutida människan.